alla säger hej samtidigt. 1, 2, 3. Hej! Albin. Idag är en vanlig dag för Axel, för sov sig. Jag gick upp 5:30, skulle åka 5:45. Axel sover fortfarande 5:05. Det blev lite kaos. Nu ska vi åka till på vår andra syskonresa här i livet. Och den här gången är det till Lofoten. Där kommer det komma lite vloggar. Men nu är vi på Landvetter. Hejdå. Nu är vi på bussen. Jag har med mig för regnbyxor också. Filma. Nu så har vi checkat in. Det var aningen kaos. De var här som handbagage. Axels väska var övervikt. Men här kom han. Och det var skitbra. Packningen. Vi älskar Ullared. Här är handbagaget. Hej då väskorna, ses i Kiruna. Det är lite dags här. Så stod en man och tvättade händerna. Den blödde nu. Härligt. Det stod en man och tvättade händerna. Mannen är bakom mig nu. Okej. Och han tvättade händerna. Jag gick på toa. Jag tvättade händerna. Han tvättade fortfarande händerna. Och sen gick jag och tog ett vax. Och sen var han borta. Han var på toa igen. Sen kom han ut och tvättade händerna hela tiden. Jag hade vaxet. Typ 10 sådans brett. Så gick han ut hit. Och sen vände han, gick på toa igen. Och sen gick han in och tvättade händerna jättelänge igen. Alltså, sjukaste ändå. Jag var inne på toa. Så kom jag in. Står det en kille och tvättade händerna. Oj, jag måste verkligen vara. Nu har vi landat och är i Kiruna och så här ser det ut. Vi har landat. Vi har fått alla väskor. Här är bilen. Nu har Axel sprungit iväg för att hämta bilen. Och så här står jag Albin och väntar med packningen, för att vi kan verkligen inte gå med den. Det är omöjligt. Tyvärr ingen vän, men det funkar. Vloggen. Vi har tagit oss hela vägen till Burger King. Ingen aning. Ja, köp lite bull. Fan, jag glömde ficklampa. Eller solen går inte ner. Nu vill vi handla mat, men det är lite svårt att handla mat. För 8 dagar. Och man inte har något kök eller någon frys eller något sånt. Så vi får äta mat. Och det är lite dålig analog stämning här bland syskonen. Men det är så det är. Här har vi då Kirunas fantastiska gariba. Nu så sitter vi även i bilen och det är verkligen smockfullt. Alltså det går inte in någonting mer typ. Och jag är på väg till Lofakingfoten. Kolla här, kolla här. Större film än dig. Agge, gör något coolt. Nu har vi stannat på vårt första stopp. Och det är faktiskt väldigt förvånansvärt fint, för det har varit en ganska tråkig väg. Och jag vill även säga att än så länge har den här vloggen varit ganska så keff. Men att det är nu det blir bättre. Nästa stopp är vid ett hus Albin tycker är svilläskigt. Albin, vad har du för kommentar? Jag går inte in dit för 1 miljon. Nu är vi på en annan Ica som vanligt, Axel. Har någon något att säga? Vi är på paus igen. Fett keffa. Har ni sett här? Det är snö här. Har du sagt det? Det här är Axels saliv. Nu så har vi stannat här. Och det är väldigt fint. Och det är lite DAS. Och för er som inte vet så betyder det DAS, dålig analog stämning. Veta hur jag har suttit. Jag har suttit så här och haft saker på mig. Och nu, vi har alldeles för mycket saker för en alldeles för liten bil.
Nu håller vi på att omorganisera lite. Hur ser det ut nu? Lite fix. Här är bara ett grill. Var en grillplats. Ganska fint faktiskt. Vad säger du, Albin? Lite. Jag vet inte. Nu sitter vi här och chillar. Och väntar på grillen. Och här är det inga mygg, vilket är väldigt bra. Hur går det, Agin? Ja, det går bra. Albin, you in action. Fräser mot elden. Snyggt, Albin. Oh, fin glöd. Okej, nu funderar vi på riktigt. Vi funderar på om vi ska bara grilla här. Axel, jag filmar dig istället för att du är så jätteinsommad. Vi, jag, Albin och Moa funderade först på om vi bara skulle tälta här. Men först tänkte vi att vi skulle campa här, eller tälta här, men så hittade vi inte. Du är fokus, men det är jag. Och så då tänkte vi sen bara, vi vill ju komma ut till Lofoten. För det här är ju coolt, men det är rätt så keft. Var det rätt? Snyggt, vänta. Kingen, keft kingen. Men då tänker vi att vi kör en några timmar till, när vi ändå har så skoj i bilen. Och så, kanske vi tänkte tälta att vi kan sova två nätter. Eller så sover vi bara några timmar i bilen. Och sen så börjar vi imorgon bitti. Kör järnet, maxa dagen. Och sen kan vi sova två nätter dagen efter det. Sverige var Kolpaus! Nu har vi grillat klart. Och ska vi åka en liten, typ en timme eller något med bilen. Sen ska vi sova några timmar med bilen. Åh nej, stenskott! Äger bara smäka myggan! Går det bra, gubban? Kommentar? Swag. I skogen. Nej, typ. Ny kommentar. Ja. Fett fint. Förut, jag är det här? Fan, jag gjorde inte det förut. Det var så mässigt. Så det är som att jag är mellan bergen. Det är coolare i det. Ja, nu. Väldigt insommat, va? Här ser man alltså Tidvattnet. Tänk, har den båtplatsen. Och här är det också ett gammalt vrak. Uppdatering. Det är bättre stämning nu. Nu är det inte längre DAS, dålig analog stämning, utan nu är det positiv. God attityd i bilen och härliga miner. Det känns skönt, men också lite ofant. Okej, den här bron ska vi snart åka över. Och den ser väldigt ostabil ut. Jag tror det är för att den är så smal. Så vi får helt enkelt se om vi överlever. Om ni ser på det här klippet så överlevde vi nog. Nu efter många minuters letande, eller ja, kanske en halvtimme, så har vi hittat en rastplats typ. Här ska vi sova i natt. Alma har fixat en paus. Här ska jag då sova. Swag. Och här ska jag också. Godnattvloggen.